Så här arbetar du med katalogsökningar. Gå till fönstret Expertsök som du finner under rubriken Katalog. Du kan också trycka Ctrl-E på tangentbordet eller gå via genvägen på ikonraden. För att söka i katalogen skriver du din sökfråga i fältet Sökfråga längst upp och trycker Retur eller klickar på Sök. Sökresultatet presenteras i första fliken som heter Träfflista. Om sökningen resulterar i endast en enda träff så visas den direkt i fliken Katalogpost. Knappen Rensa eller funktionstangenten F7 på tangentbordet rensar den gamla sökfrågan och ställer markören i fältet för inmatning av ny sökfråga var du än befinner dig i sökprocessen. Det spelar ingen roll om du använder versaler eller gemener i dina sökbegrepp. Detta gäller även när du söker på klassifikationssignatur eller hyllsignum. Du kan trunkera dina sökbegrepp med minst tre tecken före eller efter trunkeringstecknet som är stjärna. En sökning på skog, stjärna, ger träff på alla katalogposter som innehåller ordet skog, skogar, skogarna, skogens och så vidare. Du kan också inleda en sökning med trunkeringstecknet. En sökning på stjärna, skola, ger träff på allting som innehåller ordet skola i slutet av ordet. Det vill säga till exempel förskola, ridskola, grundskola, plantskola och så vidare. Du kan också använda trunkeringstecknet mitt i ett ord för att till exempel lösa stavningen på ett svårt efternamn eller liknande. Om du använder sökbegrepp som innehåller tecken med diakriter behöver du inte bry dig om dem. En sökning på Rydé ger exakt samma träfflista som en sökning på Rydé. Det finns två sorters sökhjälpmedel i Expertsök. Vi kallar dem för interna sökförslag och externa sökförslag. Interna sökförslag fungerar så här. När du matat in ett sökbegrepp så letar Bookit efter ett motsvarande begrepp i sin databas och ger förslag på vad du skulle kunna söka på. Som i det här fallet när jag har skrivit John Guillou och så föreslår Bookit att jag ska söka på John Guillou i lite olika sammanhang. Hittar ett begrepp här som jag vill använda, klickar på den och på sök så får jag fram en träfflista. Externa sökförslag fungerar så här. När systemet inte kan hitta någon motsvarighet i den egna databasen så tar vi hjälp av Google som ger oss förslag på vad du skulle kunna söka på. När du till exempel skriver på John Guillou, här kan du välja på John Guillou, John Guillou och lite annat. Ett av de här begreppen, om de passar dig, markera det, klicka på sök och en träfflista levereras. När du har utfört en sökning så har du möjlighet att filtrera din träfflista med hjälp av de här avgränsningarna här på höger sida. Du kan till exempel ta den här träfflistan och genom ett dubbelklick på medietypen ljudböcker filtrera ner den till att innehålla bara medietypen ljudböcker. Vill jag filtrera vidare kan jag till exempel klicka på år och då filtreras träfflistan ner till ljudböcker av Jan Guillou utgivna under 2011. Vill du komma tillbaka till din ursprungliga träfflista igen, klicka på sök så gör sökningen om och man börjar om från början. Knappen anpassa här ger dig möjlighet att anpassa den här vyn efter dina egna behov. Du kan till exempel välja att visa fler sådana här facetter, till exempel också författare eller författare istället för år och så vidare. Du kan också välja om du vill använda bara ett av de här sökförslagen som finns. Eller inget av dem. Den här inställningen sparas sen för evigt tills du gör ett annat val. Om din katalog består av burkposter och du har sökt upp en katalogpost som ingår i ett fortsättningsverk så aktiveras knappen Serie längst ner här. Klickar du på den
så får du fram en träfflista som innehåller de delarna som hör ihop. I rullgardinsmenyn här kan du välja att ställa om sökmotorn till att använda indexsökning istället för vanlig sökning. En indexsökning på författare fungerar så här. När jag skrivit in mitt författarnamn laddas det en träfflista i flik 2, indexsökning, där alla författare som heter Lindgren dyker upp. Man får också se hur många träffar man har fått på den här olika författarnamnen. Om det är Birgitta Lindgren jag var ute efter, så kan jag bara dubbelklicka på den. Och så görs det en sökning på Birgitta Lindgren som författare. Man kan göra motsvarande indexsökningar på titlar, ämnesord och serietitlar. I den vänstra delen av fönstret kan du skapa filterinställningar med vilken du kan begränsa din sökning enligt olika kriterier. Du kan exempelvis välja att din sökning bara ska utföras bland titlar som finns på en viss avdelning, enhet eller kontoorganisation. Välj då inställningen avdelning och sen aktuell nivå i organisationen. Kontoorganisation, enhet eller avdelning. Klicka sen på lägg till. Du kan kombinera flera olika inställningar till ett gemensamt filter. Här ställer jag in att det bara ska gälla skönlitteratur. När jag nu söker så får man bara träffa på skönlitteratur på huvudbiblioteket. Du kan naturligtvis använda facetterna även om du har sökt med filter. Inställningen tillgänglighet ger dig träff för material som har minst ett exemplar inne på vald enhet, avdelning eller kontoorganisation. Inställningen tillgänglighet ger dig träff för material som har minst ett exemplar inne på vald avdelning, enhet eller kontoorganisation. Välj inställningen tillgänglighet och rätt nivå i organisationen. Denna inställning kan också kombineras med andra inställningar, till exempel medietyp. Du kan spara flera olika filter. För att spara ett filter välj spara som. Använd dina sparade filter genom att klicka filter och välja vilket du önskar använda. När du har gjort en sökning presenteras sökresultatet i en träfflista nedanför. Träfflistan innehåller hylla, författare, titel, upplaga, utgivningsår samt läsordning för fortsättningsarbete om dessa uppgifter finns i katalogposten. I kolumnen F markeras det om det är ett fjärrlån det rör sig om. Du kan bläddra i träfflistan med hjälp av filtangenterna eller genom att scrolla och klicka. För att titta närmare på katalogposten trycker du Enter eller klickar på fliken Katalogpost. En katalogpost kan du se i flera olika format, till exempel ISBD, rubrik eller mark. Den femte fliken, bestånd, innehåller information om alla exemplar som finns knutna till den här katalogposten. Här får du uppgifter om vilken enhet, avdelning, placering, hylla den här boken befinner sig på. Om ett förfallodatum finns i den här kolumnen betyder det att boken är utlånad. Kolumnen T betyder exemplartyp och en exemplartyp kan till exempel vara att boken är beställd. För att veta när den ska levereras kan du titta i fliken beståndssummering. Ett exemplar kan också ha en statuskod, till exempel som här, på väg eller försvunnen. På väg betyder att boken befinner sig på väg mellan två olika enheter, till exempel att den har blivit inlämnad på en annan enhet än den som äger exemplaret.
För att titta närmare på den här informationen kan du högerklicka och välja vissa detaljer eller trycka ner F12 på tangentbordet. Här kan du se att boken ägs av Dalslundsfilialen. Den är utlånad i Dalslund men återlämnad på HB. Status försvunnen är en manuell status som man sätter om man inte hittar boken. I den sjunde sista fliken ser du de reservationer som är gjorda på den här titeln. Du ser vilken låntagare det är som ska ha den, när den är reserverad, var den är reserverad och var den ska hämtas. Du kan också se ifall den är klar för hämtning. Då står den här som infångad och var den är infångad. Exemplet här betyder att boken har lämnats in på HB men ska hämtas på Dalslundsfilialen. Det andra exemplet betyder att boken ska hämtas på HB och det är också där den är infångad och klar för hämtning. En bock i kolumnen M betyder att avisering, det vill säga reservationsmeddelandet, har skickats. Du kan vid behov byta plats på låntagare i kön. Markera den du vill flytta upp eller ner och klicka på pilarna upp eller ner. Infångade reservationer går inte att flytta på. Du kan till viss del själv bestämma i vilken ordning exemplaren ska visas i fliken bestånd. Genom att välja begränsningen sortering av bestånd kan du som arbetar på ett bibliotek som ofta hamnar långt ner i de här beståndslistorna, till exempel Torsvik, där kan du välja själv ifall du vill att Torsvik ska visas överst när du tittar på beståndet för en katalogpost. Välj då sortering av bestånd och begränsa till din önskade enhet. Lägg till och då visas Torsvik överst. Du kan också lägga till fler enheter i den här ordningen. Jag lägger till Fjärrlunda här. Och så sorteras alltid Torsvik och Fjärrlunda överst innan den ordinarie sorteringen träder in. Du kan spara ett sånt här filter som standard så att du alltid sorteras på det här sättet när du söker och visar beståndet till expertsök. Välj då spara som. Döp det till någonting bra. Gå in på filter och välj det filtret som standard genom att klicka på knappen standard. Du kan också påverka visningen på ett annat sätt, det vill säga vad som visas. Om du går in på visning av bestånd här istället så kan du välja till exempel att bara visa exemplarer som tillhör en viss organisation. I det här exemplet gör jag en filtrering på endast visa det bestånd som tillhör Almtuna folkbibliotek. Och då filtrerar jag bort alla exemplar som tillhör exempelvis skolor. Alla sökfrågor man använt sparas och visas i fliken sökhistorik. Sökhistoriken sparas tills man stänger fönstret. När man öppnar det igen är den borta. Såvida man inte väljer att spara dem för evigt. Detta gör du med ett enkelt klick. Klicka på den sökfrågan du vill spara. Välj sen knappen spara, spara ej. När du har gjort detta markeras frågan med en grön boll och är kvar där för alltid. När jag nu öppnar expertsök igen så kan jag se här att min sökhistorik är sparad medan den jag valde att inte spara är borta. För fler tips och information om hur man gör mer avancerade sökningar i expertsök är du välkommen att läsa i aktuellt hjälpavsnitt.